Lek och lär med Ninni. Hihi! Hej på er alla barn! Vad roligt att se er! Idag ska ni få hänga med på något superhäftigt när jag leker Monster Jam Show. Där får vi se både monstertruckar och motorcrosscyklar hoppa. Men först måste vi parkera vår bil. På den här parkeringen så ska man parkera sin bil efter vilken färg den har. Så har man en blå bil till exempel som kommer nu, så parkerar man den på en blå parkeringsplats. Här kommer en röd bil och den parkerar sig på en röd plats. Och den gula parkerar på den gula parkeringsplatsen. Och den blåa och den blåa. Och den gröna på den gröna parkeringsplatsen. Så där, nu är alla bilar parkerade. Nu kan showen börja. Men just det, inte riktigt ännu kan showen börja. Först måste bulldozern göra sitt jobb. Titta vad mycket ojämn sand det finns på landningen. Det måste bulldozern fixa innan showen kan börja. Vi låter honom arbeta i lugn och ro. Och sen börjar showen. Låt mig presentera den blåa monstertrucken. Och den gula monstertrucken. Och sist men inte minst den röda monstertrucken. Låt showen börja!